På fredagen är det dags för kvartsfinaler i SkiStar Swedish Open. Och där får vi bland annat se storfavoriten, världssjuan David Ferrer. Och han har fått ett svårt motstånd. Han möter fjolårssegraren, argentinaren Carlos Berlocq. Men fredagens klo, det tycker jag ändå är spanskmötet mellan fjolårsfinalisten Fernando Verdasco och 22-årige Pablo Carreño Busta's, som faktiskt är den enda unge spanjor som finns bland de 14 spanjorer som ligger på 100 bästa listan. Han är Spaniens stora framtidshopp, men är han redan redo att ta över efter Verdasco och Ferrer? Det får vi en fingervisning om på fredagen.